God jul allihopa! Välkomna tillbaka till en ny video med mig, Jerry, och med jultröjan och min julhatt. Nu ska det bli lucka nummer 5, och det är väldigt sent nu jag gör den här videon. Ja, men den är uppe nu på dagen. Så här är den tillbaks igen. Lucka nummer 5 ska vi hitta. Ska vi se om vi hittar den någonstans. Klockan är väldigt mycket nu när jag spelar in här. Väldigt mycket vet jag inte, men den är sent. Lucka nummer 5. Och denna gömmer sig här. Där jag pekar med fingret här. Det är svårt att se. Nu kör vi. Yes. Ja. Ja, det var en sån här. Yes. Spännande. Nu kör vi. Ja. Så här då. Här. Choklad. Ja. Nu har jag ätit mycket choklad för någon minut sedan. Och så gör jag det igen. Ja. Det är ändå lucka nummer 5. Mm. Ah. Jag har redan fått en sån här. En annan. Ja. Mm. Pretty good. Gott. Imorgon kommer lucka nummer 6 i min Oreo-kalender. Yes. Ja, nu måste jag bara gå och duscha. Då säger jag julgilla, julkommentera, julprenumerera, se på julringklockan och julia. Varför jag gör det så sent nu? Det är för att jag skulle klä granen nu på dagen. Yes. Vi har sin video. Ha det bra. Och den här videon är uppe efter jag har klätt julgranen med moster och... Ja. God jul.